Nu ska vi prata om kärlek, kanske också drömmen om den där första kärleken. som som är kanske den starkaste som jag vill tillbaka till. Snöstorm har jag läst Augustin Erba, Inte Augustin, det är Strindberg. Men näst, det är ganska jag får tacka för jämförelsen. Ja. <laughs> Välkommen hit. en väldigt berörande bok som handlar ju om Medelmåttor. ganska bra tillstånd, men man vill ändå inte riktigt vara det. känns det som i den här boken. Thomas är huvudperson. Och jag tänker en scen som den här börjar med där jag har hittat en sån bra formulering. Det börjar alltså med ett tåg eh, i, mitt i vintern som stannar på grund av snön. Och där sitter passagerarna och det blir kallare och kallare och de börjar se sig omkring på varandra. Och plötsligt så är det på, den här tog, på det här tåget i tågkupén så är det en kvinna som drar i armen på eh, Thomas. Och då så händer det här i honom. Jag öppnar munnen. Thomas säger hon. Jag öppnar munnen, men stänger den igen. för Gamla stigar i min hjärna trampas upp och belyses. Dörrar som jag aldrig trodde skulle öppnas blåser upp på vidgavel och I mitt inre går jag under, valv efter varv tills jag kommer fram till det allra hela Och Det är ju då den första kärleken, starkaste kärleken. Ja, det det. är ju, det. Det här är ju... Han träffade ju, de träffades ju på, på högskolan när de var unga. Mm, tekniska högskolan. Precis på, på Tekniska högskolan. Och båda två var ju, var ju trasiga från var sin uppväxt. Eh, och det är det här som gör att de dras, att de, att de känner en gemenskap. Man ni vet man träffar någon som har varit med om samma saker som en själv. Och då plötsligt känner man att man hör ihop, fast det kanske inte verkar så. Så de, de, hit, de, de liksom hittar varandra. Men de har också valt helt olika sätt att hantera sin, sin trasiga uppväxt. Han har valt att bli distanserad, kall, avståndstagande. Hon har, har valt att liksom vara nära och liksom fysisk och tycka att det är viktigt. Så att När de då möts liksom i en själarnas gemenskap, fast ändå en helt olika syn på liksom hur man ska hantera sin tillvaro då gör ju de det som 18 och 19-åringar oftast gör. Det vill säga De pratar inte om det de borde prata om, förflutna. De nämligen pratar om andra saker. Så De hittar inte fram till varandra. Och Så går det 20 år, och den här Thomas han undrar så här, hur hade det blivit mm. om det hade blivit vi. Hur hade mitt liv sett ut då? Och så går han och funderar kring detta, och sen så en dag så fastnar på tåget och så är hon där. Mm. Och då är det så att Thomas lever ju ett bra liv, ett bra mm. äktenskap ja. och det rullar liksom på. Ja. Men det här var någon spänning i det här, för du lever ju heller aldrig, de fick ju liksom aldrig känna på hur det var att leva en relation ordentligt. Nej, i alla fall så det inte. finns ju kvar den där. Nej, ja, Nej, men det är klart och det här, och det är ju så att, att i, i liksom i jag menar, varför blir vi förälskade? egentligen? Mm. Vad är det som gör att vi liksom dras till en annan person och känner att jag kan inte leva utan dig? Vad är, vad är det som gör det? det Vad är, det för, är, det, är, vad är det för tomhet som ska fyllas av den andra? Och jag upplever att Det är förändras ju med åren. När man, och när man är yngre då tänker man bara... så här... Ah. När jag bara fick den här personen. Och då är man också så himla låst ofta som ung. Som vuxen så kan man ju välja att byta arbetsplats eller, eller stänga av Tinder eller vad det nu är för någonting. Men när man är ung, då är man ju kanske kvar i ett klassrum där man liksom ska möta den här människan varje dag. Och då är det massa beslut som måste fattas. Ska jag följa efter den här personen? Liksom in i klassrummet? Ska jag vänta tills den kommer? Ska jag gå in först? Ska jag sätta mig lagom långt borta? Vänta nu, varför pratar han med, med henne? Det verkar jobbigt. Men alltså, finns precis. inte det kvar, tror du? Um, Jo, det kan finns. Vara det vara på en arbetsplats eller Det eller... finns det. det, finns det. Men, men, men jag tror att skillnaden är också att, och det är ju det här som kommer med att man blir vuxen och erfaren, erfarenhet, att man har haft olika kärleksrelationer. Man blir inte, eh, man, eller, eller så här, jag tror inte att man är fullt lika övertygad om att, ja, att ens existens står och faller mm. med en annan person som det faktiskt känns när man var 18. 19. Fast det här är ju också drömmen om kärleken, ja. att det precis är så ja. som du beskriver det. Eh, hur mycket handlar det om dig? Jag men... hämtar ju ofta från ditt eget. –Ja, men Du vet det. Jag brukar, jag brukar försöka undvika att. att, att äh, men alla karaktärer har ju alltid dragit mig mm. i alla mina böcker. Så är det jag. Men det är så att du har gått en gång i tiden på KTH på ja, Kungliga tekniska mm. högskolan. Och du har säkert upplevt mycket av det där du beskriver. Så alltså det är svårt att, att beskriva det. Alltså, det är, ju alltid, det är alltid... man kan säga att, att när jag gick på KTH så var ju det en väldigt speciell miljö, Det där, mm. är ju en miljö där, där liksom, framtida vd-ar sk liksom skulle gå. Så här, var man chef för de stora industriföretagen i Sverige då hade man gått på KTH eller på Handels, oftast på båda två. Eh, och, eh, jag var ändå förvånad över den, den miljö som var där och, och hur det var. Och jag anpassat mig. Jag var ju ung och förstod ju inte... Grab, ganska grabbig? Absolut. Det var ju, i, I min kurs, eh, jag gick på teknisk musik då var det kanske... nu, var det länge sedan, men kanske länge 45 killar och fem Sex tjejer, kanske. Mm. Det var nåt sånt. För, för det, det här handlar också om... Det är, många delar det här, för att det är ju valv efter valv här. Och, eh, man går ju tillbaka till Thomas barndom. En känsla av utanförskap, att aldrig riktigt passa in. Och, eh, jag tänker att Det är en slags existentiell ensamhet. som eh, Man kan vara med många människor, mm. men ändå ha det här i sig. Mm. Och det där vet jag att du själv har beskrivit. Mm. Att Du kan känna igen dig. Ja, alltså, um... Det är, så, det är så märkligt att trots att vi har så otroligt många sätt att kommunicera nu tiden, så är ju folk så otroligt ensamma. Och det finns ju, vad är det, i Stockholm så är 40 procent, tror jag, singelhushåll. Det finns någonting i det här. så Varför är vi så ensamma? Och även de som lever i relationer mm. kan ju känna sig väldigt ensamma. Det är kanske till och med det värsta som finns, att leva i en relation och ändå känna sig ensam. Och jag tror att, detta, att det här handlar mycket om hur alltså vår bild av kärleken och hur kärleken ska vara. Och att vi... Kanske är det så att jag har den här illusionen om den perfekta kärleken som på sätt och vis påminner om den här som man har när man är ung. Och så glömmer vi bort att, liksom att, att kärlek är ju inte bara att, att möta någon annan utan det är också att våga vilja förändras. För de bästa relationerna... Inte förändra den andra, utan förändras själv. Ja, precis. Mm. Att man, kan, man kanske kan förändras tillsammans. någonstans. Det måste ju ändå vara så över, över, över tid. tror jag, att man, att man förändras. Uh, och Den här kompromisslösheten... Um, som Jag ibland undrar om det är den som om den stora kärlek, av den stora kärleken för får folk att tro att det ska vara på ett visst sätt. Och så, så. Glömmer man bort att man Kompromissen kanske är det vackraste vi har. Det, mm. Mm. Och svåraste. Och man får inte kompromissa bort sig själv. så Man försvinner. Nej. Nej. Men du, man kan också välja. tänker jag. för Det är lite det, det handlar om hur mycket utanför man ska stå och ja. hur mycket man kliver in. Ja. Man kan ta en sån roll. Eh, det är också spännande hur den här pojken växer upp med eh, Föräldrar, det här barnets perspektiv tycker jag har skildrats så bra som är just att förstå att något förfärligt håller på att hända mellan föräldrarna, men man är helt maktlös. Ja. Man bara liksom blir åskådare och det påverkar ju honom också. Det blir ju sår i den här podcasten. Ja, jag, jag tror att äm, när jag är ju själv, jag har ju själv liksom varit med om och växte upp och det har jag ju faktiskt varit här och pratat om någon gång, äh, just det här. Föräldrar som, som visserligen gör sitt bästa, men som liksom inte räcker till. Eh, de har inte redskapen för att, för att eh, möta sitt barn på ett sätt som gör att man kan växa upp eh, på ett rimligt sätt. Eh, och Det är ju klart att jag återvänder till det temat hela mm. tiden i, i, i mina texter. Eh, man, är ju så, man är ju maktlös som barn. Eh, det är ju I situationen med, med föräldrar som inte vet hur de ska hantera en så Det finns liksom ingenstans att gå. Eh, när jag växte upp så, så var det ju så att jag, min, min pappa var ju väl, tyckte det var väldigt viktigt att vi skulle vara väldigt duktiga i skolan. Eh, och var vi inte det, då, då, då blev vi slagna om vi inte, om vi inte, om vi inte var det. Eh, och sen, Han dog ju när jag var väldigt liten. Mm. Eh, jag var tio år och sen så, och så. Jag kommer ihåg, jag var ju med. Han, han kom hem och sen var han alldeles genomsvett i pannan. Och Sen så föll han ihop och dog i en hjärtinfarkt. Han var 41 år. gammal. Um, och Jag vet att min ena känsla var att jag behöver inte vara rädd längre. Jag behöver inte vara rädd för jag kommer, nu kommer, Han kommer inte kunna slå mig mm. mer. Uh, och Så tänkte jag i många år. Men när jag blivit äldre så kan jag känna... Att, och Det här är nästan det värsta, att jag saknar min pappa mm. ändå. Uh, och det det här är ju det som det är, det, som är så, det är vackert på ett, ett sätt, men också barnets förbannelse. Mm. Det, det, vi, vi kan inte välja. Vi älskar våra föräldrar, för vad de än gör mot mm. oss. och Det gör oss försvarslösa. Mm.